and kicking, man. I really get to clicking, but I'm looking for a sister to the bottom when I kiss her. If you want some, have a night. Just let me know. Good morning. I have three bags here. Please, there are four here. Oh, this and this. Thank you. You're welcome. Vi är på plats i Schweiz i Chur, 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 Chur. Jag vet inte, men Tour de Ski börjar imorgon. Första tävlingen kommer gå i Lenzerheide och det ligger bara en halvtimme härifrån där vi bor nu, för vi bor nere i en stad på lägre höjd eftersom att Lenzerheide är på 1400 meters höjd och vi har inte gjort någon hög höjdsuppladdning, så då ska man inte bo på hög höjd om man då inte har gjort någon sån uppladdning, utan då åker man bara upp och tävlar över dagen. Hotellrummet ser ut så här. Stort för att vara för en person. Toalett. En jävla stor dusch här. Kan man sitta här då medan man uträttar sina behov och titta ut här på utsikten. Solen är på väg upp här borta, ser vi. Och resan var ju ganska strulig igår. De här väskorna fick jag nu hämta nere i receptionen eftersom att de inte kom med flyget igår. Eftersom att vårt flyg från Östersund till Stockholm blev försenat på grund av någon landningsställe eller någonting som inte funkade, så höll vi på att missa flyget vidare ner till München. Spring ner, sätt dig så fort som möjligt, här är era sittplatser, ni får kolla namnen när ni kommer ner. Ja, det var riktigt tajt om tid, så givetvis hann ju inte våra väskor med det planet, så då fick Grip vänta på flygplatsen och köra hit väskorna, så han var ju här sent i natt, så jag var ner till receptionen och hämtade dem nu. Nu är klockan 8, så nu ska jag ner och käka lite frukost och sen byta om, och så ska vi be oss upp till tävlingsarenan och se hur det ser ut där. Förbereda oss inför imorgon då Tour de Ski ska starta. Vilket väder det är! Det är som en vårvinterdag hemma i Sverige. Kanonfina förhållanden. Minusgrader. Och riktigt skönt och varmt. Det känns riktigt bra idag faktiskt, men jag har ju bara kört lugnt som sagt, och sen ska man inte spekulera för mycket, för att de gånger det känns riktigt bra, då har det gått åt helvete, och de gånger det känns helt åt helvete har det gått nästan bäst. Så att jag tänker inte spekulera i hur det kommer påverka resultatet imorgon. Men det börjar som sagt med en sprint imorgon, och den är väl ingenting jag ser fram emot. Men givetvis kommer jag göra mitt bästa för att försöka gå vidare. Så är det. Någon gång ska väl vara den första gången, och det är kanske imorgon det händer. Men det är väl på söndag egentligen jag tycker att touren börjar för mig. Då är det ju en 15 klassiskt, så den tror jag kan passa mig riktigt bra. Det är en fin 5 km bana vi ska tävla på. Av erfarenhet så har jag inget problem med höjden egentligen, utan jag tycker att det kan passa mig bra. De bästa tävlingar jag gjort är ju på höjd. Så skidstadion här. Hallå. Good race. Thank you very much. Good job. Vad säger du då? Ja, det är bra. Varför förväntningar? Ja, att Jens Burman ska ju klara kval imorgon, det är annars ja. Blir en stor besvikelse. Ja, jag sa nyss att någon gång måste ju vara den första gången, så det är väl en perfekt tillfälle att göra det på. Ja,
tror det. Ja. Framförallt när du har fått så snabba blissglasögon så tror jag att... Ja, visst är de fin? Ja, snygga. De är snygga och... Hur sitter mössan då? Är han fin? Är det dugligt alltså, för att lägga upp på internet? Alltså mössan är ju snygg men jag vet inte om... Ja men alltså så då? Ja lite mer. Ja. Ja. Det passar. Det passar påsen. Hur fan stänger man den här då? Knappen här. Där? Det är automatik. Sprinten är undangjord och det var väl som jag misstänkte att ja, man är där bak och harva. Men jag hade inte förväntat mig något annat heller så att det är skönt att få en genomkörare. Och kroppen kändes ändå helt okej. Okay. Vart inte så vrålstum som man brukar kunna bli så att... Ja, jag ser fram emot imorgon. Det ska bli kul att få köra klassiskt. Skidorna är färdigtestade så att nu ska vi bara värma upp och köra igång. Precis gått i mål. 23 i mål just nu. Ja. Jens Stilman går inte i mixationen med sin GoPro och spelar in lite. Hur går det med vloggen? Ja, det går bra. Går framåt. Tackar. Det där är en så kallad mixad zon. Alltså media. Zon där man går igenom efter tävlingarna så att media kan få chans att prata med en och sådär. Och den måste alla gå igenom. Jo. Det är 15 km lopp gjort. Och, ja men det var ett steg i rätt riktning det var det. Det känns som att nu finns det i alla fall lite grann man kan trycka med. Och igår var jag 91. Typ fjärde sist på sprintprologen. Och idag det kanske blir topp 30. Strax utanför eller där kring i alla fall. Tidsmässigt är jag väl 1:25 efter kanske. Så att, ja men det ska bli kul med jaktstart imorgon. Det känns i alla fall som sagt att det är på väg åt rätt håll. Man börjar få igång kroppen sakta men säkert. Nu ska jag bara åka av mig lite grann. Få ut lite mjölksyra i benen så att man är fräsch till imorgons lopp. Idag är det nyårsafton så vi ska ner och leka lite lekar och skåla in det nya året. Det kommer vi göra 10:00 eftersom att vi ska upp och tävla imorgon så vi blir inte uppe så sent då. Men då tycker jag vi säger gott nytt år! Skål på er! Gott nytt år! Gott nytt år! Jaktstarten idag blev en tung historia, det var ungefär samma känsla förut på loppen när det går tungt. Att det känns bra när man kör hyfsat fort, när man väl drar på då blir man totalt stum direkt och man orkar inte plåga sig. Så att jag startade väl som 36a och jag tror jag tappar ganska mycket placeringar, jag har ingen koll just nu. Och det är väl lika bra att inte veta det i nuläget. Nej, men det var en riktigt stor besvikelse då. Jag hade hoppats på mer. Det kändes ju som sagt bättre igår på racet och jag trodde att det skulle kännas bra idag. Men tyvärr hade jag återigen en tung dag. Jag vill också ta en bild, Kalle. Ja. Thank you. Måste prata. Can you take the room? Ja, fy fan. Hur gick det idag då? Det var en slitsam dag men jag tycker att det tog sig i alla fall. Det tog några placeringar. Vi
är väl på gång kanske. Hoppas. Krisande ja. Laget. Syns jobbet ofta. Kolla, jag ska filma tillbaka på den här som filmar mig. Ja, jag ger mig inte. Ja, han gav sig. Ska vi bara packa och sen ska vi fara vidare till Tyskland. Så gå och slänga ihop väskan lite snabbt och sen blir en bilfärd på 3,5 timme till nästa ställe på touren. Det här får bli avslutet på del 1. Så syns vi sen i Tyskland och avslutande Italien och Val d'Fiemme på del 2 då. Så vi syns där, hej då!